Vi kommer köra career mode från start nu också, så nu har vi första avsnitt av mitt karriärläge. Ett svenskt lag ska vi ta till den lägsta divisionen i England och sen är målet att gå och vinna Champions League, Premier League och FA-cupen och landslaget allt en bonus. Så laget jag valde, jag har tyvärr ingen tröja, men det är Bromma pojkarna som ska göra det för oss. Klubben som har väldigt liten arena och spelare säljer man direkt när de blir bra, men det ska vi fan ta med ändra på hörni. Tycker ni kul med karriärläge, lämna för guds skull en like, annars så slutar jag. Så lämna en like, visa uppskattning och kom med tips, vad ska vi värva och köpa? Kolla nu när jag spelade i streamen tidigare. Då är vi inne här då, set your tactical vision då, vi ska kolla. Visionen, vad... Okej, det är alltså... Hur ska vi spela chatten? Hur ska vi göra? Alltså jag är mycket för gegenpress alltså. Jag är mycket för gegenpress. Tysk maskineri känner jag liksom. Okej, vad finns annars då? Park the bus, counterattack, kick and rush. Alltså, vi ska inte spela som United, ska vi inte göra. Kick and rush. Skicka den och spring bakom. Jag gillar gegenpressen alltså. Hårt jävla jobbande ska det vara. Tiki-takan, park the bus, Brexit ball. Wingplay känns nice också. Vi kör gegenpress. Det är gegenpress chatten. Vi ska pressa som fan ska vi göra. Kör vi på det. Okej. Nytt här. Coach som är expert på gegenpress är Josef Rose tydligen. 1000 i lön. Vi kör väl på den bästa då, eller? Nu jävla kör vi. Josef Rose. 5 stjärnigt i allt. Hire. Han är dyr, men det är det värt. Alltså, ska man ha koll på det här? Vad händer här? Han är för dyr, tror du det? This is a drill down view on all your coaches on how their skill generate the overall quality rating for the player development. Okej, boom. Rose fick sköta anfallet. Rose sköter anfallet. Alltså hur fan, det är hur mycket som helst. Hur fan ska man ha koll på det här? Jag kan navigera mellan våra spelare. Jag trycker på Pettersson då. Okej, vi kan bara kolla här. Vi ser här vilken skillnad det blir. Johansson går från 67 till 69, sprint speed och så vidare. Och sådär. Well done, hire more coaches. Vi kan alltså ha 4 till tränare. Vi testar. Jag säger det, försvaret. Vi kollar försvaret då. En ny coach. Och vi har 33 000 kvar i budget. Men vi vill ju också spara till spelare sen. Jackson Jones känns som en... Det kan vara våran kille. 4 stjärnor på försvaret. Det är... Nej, vi kör på Jackson Jones. Boom. Ja, man kan sätta flera. Det fixar jag ju inte, det fixar jag. Okej, mittfältet här då. Där har vi en bara... Nej, här har vi gegen. De kan inte gegen. Ja, då kör vi Evan Armstrong då. Vi kör den då. Evan Armstrong, mittfältet. Boom. Målvakt har vi väl också. Någon som kan målvaktskills. Nej, ingen som kan det för gegen alltså. Vi softar med målvakten då. Så kör vi en till på mittfältet kanske. Där kör vi den. Callum Hopkins. Så vi har 2 tränare här. Vad sjukt. Okej, jag känner mig klar där. Målvakt ingenting. Exit. Och vi är inne. Vi är inne, vi har gjort det förbi. IFK, IF Bromma pojken excited about the future under vdn. Okej. Vad har vi mer då? Det är massa saker här. Akademin. Vi går in och kollar direkt nu hur akademin ser ut. Youth Academy. Vad har vi här då? Har vi något guldkorn att hämta? Minoru Fujiwara. Och sen har vi Lopez här som kanske blir bra. Old. Vi får se hur bra de här faktiskt blir. Men de har hög potential har de. Det är konstigt att det inte är svenska spelare egentligen. Och så laget då. Vi har alltså Brommarpojkarna. Kul. Är de unga då? Inosa är 21. Johansson 23. Pettersson är väldigt bra. 64 ratad, 23 år gammal. Holm är högst ratad. Han är 25. Fritzson 27. Vi har Jensen. Han är riktigt bra. IRL 21 bast. Löfgren 67 ratad. Han är högst ratad. Vad gaggar jag om? 26. Alltså vi har bra ålder på alla tycker jag. 29. Han är gammal där. Johansson 28. Okej. Andersson här. Sota 66 ratad. Han var 30 bast. Sota får vi ha till mittback. Nu ska vi se. Så kan vi göra. Gilassi. Okej, vi har mycket att jobba på alltså. Mycket att jobba på. Laget har potential, exakt. Sota ska göra som mittback det första jag gör. Squad. Det är på lån bara. Vad är han? Plan. Fy fan. 38 veckor, det står att... 38 veckor.
Okej, nu ska vi se här då. Vilka... Har vi någon som är otrolig potential? Det står bara contract exp... Ah. Okej, chatten. Jag tänker så här. Utan att tänka... Så här gör vi. Okej. Utan att ens kolla vad laget behöver. Den första spelaren vi ska kolla efter vi kanske kan värva är självklart för mig. Lukas Bergvall ska vi gå in och kolla om vi kan hitta honom. Se vad han kostar. För hans potential måste vara otrolig. Vad håller jag på med? Hallå? Måste vara otrolig. 17 bast är... Vi ska kolla om vi kan se det. Nej, vi kan inte se det. Vi måste ta scout. Där tycker jag att Lukas Bergvall ska komma till BP England. Jajamän. Du måste ha det på Dabba och lägga in FIFA Points på konsolen. Och sen kan du använda det i webbappen. Alltså, en mille har vi. En mille. Jag ska göra chatten. Ska vi scouta efter spelare? Eller ska vi skicka ut en scout och köra unga spelare? Vad säger ni? Står det att de har kontrakt och går ut. 20 folk utan kontrakt. Vi kan kolla vad som finns. Ja, bra. Ja, det är hur mycket som helst där i fan. Afif är ganska bra. Han använde jag förra året. Al-Ravi hade också förra året. Jag kör det. Bofall. What? Men Rona 80 rated. Vilka din 80 till? Jag vet inte om vi har råd. Men va? Det hade varit från Bergvall. Någon svensk spelare i Allsvenskan som vi tror har hög potential. Vem kan det vara? Ta'ali, kan man försöka på honom? Men om vi har råd. Nanasi också. Två skriver Nanasi. Otto Rosen. Carl Sander är flera som har skrivit. Oj! Locket giftar. Nej, det finns ingen Karlstrand. Jag skriver fel. Otto, det vet jag, i Malmö. Tack så jättemycket, Locket med giftats. Tack så hjärtligt. Tackar, tackar. Oh, great potential också. Nej, men vill gå till... Okej. Okay. Tackar, tackar, Locket. Josef Erabi. Ah, det står ingenting. Djukanov. Vi behöver striker, chatten. Är det John Guidetti? Är det John Guidetti nu första året? Är det John Guidetti? Ni är för gammal, den jäveln. De kommer inte... Alltså, vi har bara en mille, chatten. Vi har bara en mille. Leader of men. Jola Sorm. Han har precis bytt klubb, så det går inte att ha honom. Han är för dyr också. Jola Sorm är för dyr. Han är ju fransk. Han är för dyr. För dyr. Talit är också för dyr. Där. Has that special something? Mm. Ah, det står inget speciellt med honom. Nej. Kasem. Vad sa du att han hette? Ahmed Kasem. Det är Leva Hania. 19 bast. Oh, det här... Jag tror potential att vara otrolig. Milleskog. Milleskog är den sista jag kollar chatten. Vi kan inte kolla alla som ni skriver. Våran scout kan inte tala. Milleskog, han är bort sig. Milleskog är bort sig. Aj, aj. Ja, Nilas. Ah, William! Kommer och langar en resub. Det var inte igår, du. Värdet. Vi ska kolla värdet för att vi kan sälja någon spelare. Vi har inte så många spelare dock. Sagna podden. Vi har obestämd tid. Vi ska komma tillbaka med den sen när vi känner att vi får till det som vi vill att det ska vara. Använder vi honom? Men han är för dyr också, skulle jag säga. Anders. Undrar jag ska skola om Andersson. Kan man skola om någon utav dem till striker? Jag ska kolla där. Jag ska kolla. Andersson eller Pettersson. Hur funkar det? Kan skola om någon utav dem så får vi sälja någon utav dem. Alltså. Centimeter. Ah, det är... Men på vänster.
Kostic. Frågan är om det är Kostic vi ska göra oss av med. Pettersson 23, Andersson 22. Okej. Okay. Exakt, det är det jag tänkte komma på också. Humpa lumpa, vad ska jag göra det istället? Centimeter 83. Alltså... Nej, vi... 2 veckor. Och så blir det att Kos kanske säljs. Eller? Nej. Över Inos. Oh, han är bra. Och ändra på... Oh, det Falk har vi. Ja. Fältet har vi kvar. Helvete vad mitt back... Jajamän, vi tog paus med podden innan. Går vi vidare då? Tror jag. Carolas grabb alltså, okej. Fan. Jag kan inte garantera det speltid. Men jag har fått ett första erbjudande. Nikolas vet jag inte. Men Vasic i alla fall. Nikola heter han. Reddings är 219. Vi går in i första business. Vår första affär i karriärlägerchatten. Vasic. Vi säger. Ni får punga upp 370 000 istället. De säger nej 300. Nej det är tyvärr alltså. Det är 365 är det lägsta jag kan gå in med. 365 000. 310. Jag går med på det. 10 för Vasic. Absolut alltså. Ja där. Gick ju mer nice. Jajamän Humpa Lumpa. Nu bussar eran. Jaha. Jag är Ria. Open setting. Så ja. Nice Monson. Snyggt. Jävla kung alltså. Okej, vi tar oss vidare. Kan man träna kameravinkel? Jag vet inte, vi får kolla det. Vitaste kuppen nu i hopp om att få lite pengar in. Och vi ska in och fixa. Väldigt viktigt nu, framförallt när vi är så långt ner eller så tidigt i karriären. Träningsplanen måste vi fixa hörni. Träningsprogram och allting. Det är nytt för det år också. Vad ska jag göra här? Pettersson. Vad är bäst här då chatten? Så alltså. Tyvärr inte Victor, inte nu. Vad tror ni chatten? Vad ska man göra på spelarna? Det är ju ingen match nu så vi känner... But decrease the sharpness. Performance focus för bli. Allihopa. Kanske. Tror jag. Här fokuserar vi på att sharpness ska gå upp. Alltså när jag gör så här. Hallå laser. Du kommer missa bra talanger därifrån. Ja, men jag orkar inte kolla det nu. Nu vill jag ta mig vidare här. Okej, så. Ja, developa dig också. Hej, hej, hej. Pettersson. Jag håller på. Ode Falk. Det är ganska mycket detaljer där. Ode Falk då. Vänster mitt smäck. Man kan tänka mig att jag ordnar precis. Kostic. Var var det då? Gör mig inte centimeter Falk. Förlåt. Förlåt. Är det du Wilmer? Gör mig inte centimeter. Gjorde jag dig på någonting eller? Vänster mitt sen centimeter. Det är Backerman. Fan. Jag vet inte så. CDM. Det får bli bra. Fritz. Alla är vänster. Eller centimeter vetter. Aj, Fritzson kan inte utveckla sig ett skit, alltså. Han ska bli en boxer med en jävla kung, alltså. Hallå, Rasmus. Det är klart att vi kör BP, för fan. Okej. Leech Holm, då. Han har 6 veckor som mest. Minst, menar jag.
Då ändrar jag inte heller. Då fan var playmaker fan var det. Jävla kung Wilmer. Gustav Sandberg Magnusson. Centermitt. Nej, han är ingenting heller för Jensen. Han ska ju vara höger ytterback. Vi tar vänster ytterback. Ska man skifta. Gelassi. Där. Fan vi ska dra upp i BP. De här kan ju inte vara med. Solaka. Sweep. Ahmad. Hur många? Snyggare. Kalisir från Armenien. Waker. Det är vi som höger ytterback då. Jajamän. Zuta, du ska bli. Då vill jag stå då. Skönt. Bra. Jättebra. Ja. Det blir dock en snus. Nej, för helvete. Så. Okej, nu går vi fan fram. Nu, det tar sån jävla tid allting alltså. Åh! Pasic! Fan, jag trodde du skulle krascha. 300 000 alltså. Fan, vad fint. Ut med Vasic, in med pengar. Till Reading alltså. BP till Reading. 310 000. Och de ger oss ett betyg på A. Jättebra. A-betyg. Excellent deal, jag tror det stod på svenska. Och det där är ju svinnice. Asbra. Jag har inte ens kollat våra målsättningar, fan. Ajajaj. Vi kollar. Vi ska alltså signa 3 stycken spelare yngre än 20. Och den 2 säsonger ska vi spela med några i Jaros. 10 matcher, eller 10 segrar på bortaplan i säsongen. Sälj 2 spelare och signa 2 spelare. Pff, alltså hur mycket pengar tror man att vi har egentligen? Promotion och sen gå till åttondelsfinal i EPN. Vad fan är det för jävla BP, vad händer här? Reach peak fitness. I recommend put a balance plan to conserve their sharpness. Och vem fan var det då? Där är det. Så. Koffeborg, tack för follow fan. Jävla maskin. Okej. Okay. Titta då. Alla som vi har scoutat. 61, 66. Otto Rosén 63. Kasem 58. Nanasi 69. Tali 68. Okej, okay, de här rackarna hänger här, ja. Just det. Vad är untradeable? Utan klubb. 875, 1,1, 450, 2,9, 1,4. I värde alltså. Jag säger att Lukas Bergvall har absolut bäst potential, hörni. Absolut bäst potential och är ganska... Om vi köper Bergvall så är det typ nu, känner jag. Om vi köper Bergvall så är det nu. Djukanovic har vi inte råd med. Ali Nanasi har vi inte råd med. Nanasi har vi inte råd med alls. Skulle kunna skapa upp till Otto Rosengren, men då vill jag typ satsa mer på Lukas Bergvall istället. Så vi... På Lukas. Djukanovic var lite... Men jag tycker att vi... Är det här eller? Vi ska försöka... Nasse tror jag kan bli bra. Lukas Bergvall. Sälja honom? Men lägg av! Släpp Bergvall! Varför vill inte sälja honom för? Ja, då kollar vi Otto Rosengren då. Otto testa. Det blir nästa säsong då. Ingen. Jag har ingen Modesto. Hallå, kan man backa ur? En swap här då. Ain't nobody. I wanna hear. Ackerman och 150 000. Vad säger vi? För Otto. Vi testar. Det där är jag. Rosengren är högre rating. Han är yngre. Bättre potential. Jättebra. Vi går in i ett kontrakt. Vad stod det? 1200 har den i veckan. Jag känner bra i Malmö. Alltså 12 000 i veckan det. Okej. Okay. Då ska vi kolla kontraktet här. Han ska vara important. Det går de med på. 4 år. Jag säger så här. Nej. 5 år Otto Rosengren. Du ska fan ingenstans. Ingen klausul. Och vi ger honom en lön på... 1700. Ett. Och de första Wengren. Från Mjällby till Malmö. BP England. Otto. Ut som Otto. Ja. Men det gillar vi ändå.
under oss. Ackermampus 150 000 kronor. Eller pund är det till och med. Och de säger att det är bra. Klockrent hörni. Hallå Viggo. Hej. 1, oh, fy. Ska vi göra så här? Säljer någon mer? Och så satsar vi på Djukanovic. Eller vad säger ni? Är det dumt? Vi behöver ha en striker faktiskt. Vi behöver ha det. Det är en striker vi behöver. En striker vi har inte så mycket pengar chatten. Vem är Otieno? Han är dyr. Nanas är för dyr. Han är för dyr. Ali är fel position. Vi behöver striker. Nice Viggo. Tveksam att han har bra. Tveksam. Ja, det står ju ingenting. Lane. Vi har inte råd. Victor Granat. Hello. För helvete, det har vi inte råd med. Hörru. Totte Nyman. Berg. Alltså jag ser John Gudet. John. Och som fan det finns fler John. Benny Traoré, Wilmer, för helvete. Vi har jättelite pengar. John Gudet, det blir det. John Gudet ska hem. Det ska han. Det är tråkigt. Jag tycker det är för tråkigt, för enkelt då. Det ska vara lite tufft. Och sen ska vi mer realistiskt lite grann i alla fall. Erik Ahlstrand. Cam. Nära. Striker Oliver. Han kanske är striker. Men John Guidetti, det blir bra. Tycker Edvard känner för dyr. Dyrna för dyr. Erabi var för dålig. Van. Ska vi kolla om vi kan... Vad är du nu? Fyra yttrar. Fem yttrar har vi. Vi kan sälja en till. Och en mittback. Ode Falk säljer vi. Solaka och... Nosa. Solaka och Nosa. Japp. Solaka och Nosa. Det funkar typ på äkta mycket suttknas. Vad händer här, eller? Jo. Tack så jättemycket, fan. Första gången, alltså. Jävla stjärna. Han är ju fan till försäljning. Och sen, vem fan är det? Solaka, sa jag. Han säger hej då. Det uppskattar jag. Varför kör inte Ulvet in? För att jag vill köra det här, alltså. Vi är på mittback. Panis. Om jag säger John Guidetti, vad säger ni då, alltså? Klart grabben ska få spela lite fotboll i England igen, för fan, som man förtjänar. Han är ju bäst i världen. Kolla vad upp. Slippa tjatet. Han är för dyr. Erabi var för dålig. I potential. Striker. Edvard känns bara. Vi behöver striker nu. Tillin är för dyr. Han är för dyr. Kimpioka. Han var inte bra. Isak Jansson. Han. Berg. Nej, hellre John Guidetti än Berg. Meme. Selman är för dyr. För dyr. De är för dyra, hör. Inga pengar alls, hör ni. Badi var hem till Sverige, men vi är i England. Vem är det här? Vill du att jag skulle kolla? Jag håller på att scouta här, Peter. Mitten. Daniel. Så. Jag orkar inte kolla mer just nu. Nu är det match. Första matchen här mot Exeter. Och det är dags. Ett nyförvärv är på bänken dock. Pre-match report. De kör kick och de har kite där. Ja, det är otroligt. Training session. Vad händer här? Wow, okej. Okay, det är final. Collect the trophy. Vi testar väl då? Vi kollar. Ah, vad segt här. Ah, vad... Aj. Men, ge mig bollen då. Nej! Jag vill testa det här. Okej, då tränar vi där då. Final touches. Kickoff. Och vad händer nu? Match day. Första matchen. Tactical view. Nej, play. Jag ska ju inte spela. Om jag trycker på tactical view. Vad händer här nu? Okej. Första matchen. Vi har inget ljud på. Det måste vi ha. BP:s första match. Den är alldeles galna. Första träningsmatchen. Okej. Okay. Och vi står på sidlinjen. Det är Ajax. Ska vi se gegenpressen om den är bra nu då?
Vad fan? Vi ser om Gegen pressen. Vadå? Ska vi kolla på hela här? Går inte att kolla highlights här? Oh, nu kör vi. Man ser ju inte ett skit, eller? Man ser... Aj. Aj, kom igen nu gubbar. Jag kan inte släppa in ett mål nu. Nu kommer det någonting här. Tränaren, du står i vägen. VD:n, du står i vägen. Vi ser ingenting. VD:n. Du står i vägen. Ja, nu ser vi bollen. Någonting. Ingenting. Ja, kom igen gubbar. Ja. Frispark. Aj, VD:n. Hallå. Off. Är det på kontrollen? Okej, jag kan testa. Örna då? Händer ingenting. Bort, jag kan testa. Fyrkant. Åh, kant! Okej, fyrkant kan man ändra vid. Aj, gubbar, försvarar vi nu då? Åh! Tränaren. Ja, han är fan förbannad, VD:n alltså. Riktigt förbannad. Gubbar, kör offside-fälla. Offscreen press. Man kan göra sånt. Aj! Nej. Det blev teampress på. Det var inte meningen. Nej. Ingen pressen. Nej. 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 Åh. Åh. Bra räddning. Uff. Försvara nu. Amen. Hörrni, vad gör... Det är det största målet jag har sett. Jag kan inte byta första BS-mål jag sett. Ja, vad vet du då? Nej. Nej. Byt. Jag får inte nu för jag byter kameravinkel. Avgå igen. Den byter. Det här fixar vi. Jättebra. Oh, passa då. Passa. Skjuter vi. Åh. Oh. Nu då. Ah. Vi overloadar bollside då. Overloada. Åh, vad fint det är. Vi gubbar. 10 minuter kvar i första halvleken. Kom igen nu. Amen. Nej, de är ju sämst, BP. Nej. Nej, bra försvar, men inte tillräckligt. Kom igen nu, gubbar. Såja. Hinner vi ett anfall? I fall. Ingen overload. Varberg var ännu sämst. Åh. Oh. Kom igen nu för fan. Kom igen. Avslut. Nej. Ja, det är första halvlek. Ligger under med 1-0. Ett jäkla BS-mål. Fy. Nej. Jump to sim. Det är först ett jump to sim och se vad som händer här. Att vi simulerar på det här sättet istället. Det är snabbare om vi kollar på det här sättet tror jag. Nej, det är inte alls det, utan det vi gör. Vi pausar och sen spelar det inte för att det är bara en träningsmatch. Och det blir förlust med 3-1. Nej, för dåligt. Det är för dåligt. Det är för dåligt. Kemneryd, vem är det? För. Måste bli efter upp. I Pettersson för helvete. Du ska leverera där. Gör vi det till höger ytter igenom. Tjena. Tacka. Guarantee you game. Bam. Ta. Nej då Twitch. Stopp. Pre-match report. Och kör wing play. Intressant ändå att se vad som händer. Ingen training session den här gången. Det är fortsatt försäsongen. Och vi tar och snabbsimulerar denna. Rosengren startar. Kan BP få sin första seger med VD:n som tränare? Jajamän! Otto Rosengren och Pettersson i mål. Så ja! Fint. Shrewsbury. Vad heter de? Kickbike.
Ajajajajaj. Träningsplanen, hörni, det där blir inget bra. De ska vara balanserat alltså. Eller energy focus ska de vara. Mickelson. Så. Mot deras standard då. Vi vann förra matchen. Kan vi vinna mot dem? De har ju vunnit båda matcherna nu. Spelarna är ganska trötta. Men vi snabbsimulerar och vinner. Ah, inga skador. Det är bra, men en sen förlust och en oavgjord nu då. Ja, ah, det tror jag. No flex. Det tror jag. Ends we and la la la. You might want to adjust their schedule. På två spelare vi har scoutat. Erik Ahlstrand som är cam funkar tyvärr inte. John Guidetti 67. Alltså jag säger att vi ska värva Guidetti i chatten. Våra striker nu är 58 rated. Vukojevic. Vi kan väl kolla. Men jag kommer inte spela match med honom, Bennett. Där är Pittas. Men ja, vi går till vänster. Så. Ja, men... Och mer scouträda. Rata, det blir inget. Pittas. Vad fan, det var ju nyss en dag. Han är ju bara 21 alltså. Han är för dyr är han, ja, om vi inte säljer någonting. Oscar Willemsson är 66 rated också. Lite billigare. Det här hade varit kul att ha tagit. Hade varit kul. Ja, lilla. Vi har... Det har vi. Rexham möter vi. Det är om någonting är ändå mäktigt. BP mot Rexham i första matchen. De kör standard och har en fembackslinje. Och vi måste börja med träningssession för att kunna bli lite skarpare i försvaret, tänker jag. Så vilken... Här. Bra kickbike. Run and block. Blocka det här nu då. Nej. Jag stod ju på där, kändes som. Ja. Kom igen nu. Nej. De stannar innan stitt. Åh ja. Kom igen nu. Det är jättekonstigt. Så ja, det är det. Kom igen nu. Det snabbt. Åh, nej, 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 nej. Aj, nej, nej. Aj, så tunnel, alltså vaff. Det är så enkelt, det är så enkelt det här. Kom igen nu. Åh, kom igen nu. Han är snabb den här backen. Kom igen. Åh, varenda satte de på så här barnnivå hela första gången. Inte. Du måste liksom stå bredvid. Hur mycket poäng behöver vi då? 5 attempt score, 4 attempt score. Så ja, keep going. Så enkelt. Kom igen nu. Räcker inte det? Jag ser knappt det ovanför mig. Sista nu då. Han kommer gå upp till... Det är så riggat alltså. Och vi har... Oh, kom igen! Ah. Det är ju inget problem. Nej, fy fan. Tar vi och kör en... Simulera denna. Våran första... seriematch mot Rexham och det är på hemmaplan. Jajamän, det är på hemmaplan. Kom igen nu. Kör vi, hörni. Kom. Över en striker. Varför skjuter du inte för? Åh. Pressen då. Kämpa pressen. Kom igen, upp och pressa, upp och pressa, upp.
Upp och pressa. I det här. Ja, de spelar bort förbi pressen direkt. Och kontra vi. Nu då. Oj, oj, oj. Aj. Jorde. Striker den där. Oj. Kom igen, gubbar. Kom igen. Försvara nu hörna till dem. Okej. Där. Bra. Jättedamm. Kom igen då. Nu 23. Waker. Passa. Passa då. Passa. Aj. Ja. Oh, han kommer blåsa av nu va. Läck 0-0. Session, men vi har bäst chanser alltså. Kom igen nu. Nej, Felix har inte sett. Kom igen nu. Åh, oh, nu! Nu! Nej. Kommer. Skjut. Målet kommer. Såja! Timossi Andersson! Såja! Jag sa att målet kommer ju det. Så bra. Åh, nej, domaren. Vilka hemmadomare. Aj, aj, aj. Vad hände? Aj, han är skadad! Waker, du kan inte skada dig första matchen. I helvete. Zota in, det är faktiskt en bra ersättare. Någon som är trött om han blir lite skadebenägna vill vi inte se. Vi kastar in Fritzson istället för Rosengren också. Två byten kör vi. Kom igen nu gubbar, 1-0 är det. 30 minuter kvar. Oj, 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 oj. Vem är det här? Det är Jensen. Aj. Fy fan. Nej, nej. Bra gubbar. Waker spelar fortfarande skadad. Ut med bollen, han är fortfarande skadad. Sögaard, bra. Nej. Nej. 15. Åh, vilken räddning, Hägg Johansson. Vilken räddning. Bra. Ja, för fan. Kom igen. Jajamän. Jordan 2-0. Jajamän, så ja. Så ja. Så jävla fint. Så jävla under. Håller vi. Pettersson är alltså. Blåser vi av, gubbar. Blåser vi av. 2-0, hörni. 2-0. Ja, det är otroligt. Ja, det är egentligen har vi. De stänger om 30 minuter också. Det blir nog. Ja, det är otroligt alltså. Det är otroligt. Så starten är igång, men vi måste fortsätta köra. Och vi är ju ute efter en anfallare, en striker. Vi har fått en väldigt bra start och vi ändå fått. Vi ligger just nu 4 i serien. En seger har vi fått efter en spelad match. Väldigt bra start får vi ändå ta och säga. Och jag vill ju typ ta och värva John Guidetti för att det har varit säkert kul. För att han är meme och han stärker faktiskt vårt lag just nu. För att det är typ 10 mer ratings på honom än striken vi har. Men det är ingenting för framtiden. Annars har vi till exempel Isak Jansson, en tittare i streamens kompis faktiskt, som är 21 år gammal, 66 rate, kan spela på många positioner. Men då måste vi få pengar till typ 1,8 miljoner coins och då måste vi sälja en hel del spelare. Magnusson, det är Brand från Norge som har skickat erbjudande och vi ska gå in i förhandling. Vi börjar med en 300 000 direkt. De säger 280 000. Då säger vi 290 000. Och det går de med på. Jättebra om vi får en sålt för de här pengarna. Så att Arnold. Vi behöver ingen striker. Vi har Steffen Arnold. 59 rated nu. Potential till 80 och 94. Vi behöver ingen striker alls. Och sen Fujiwara kanske blir någonting bra här. Hallå. Steffen Arnold. Det är ju våran spelare hörni. Lyckades också. Magnusson säger hej då. Sticker alltså till SK Brann i Norge. 290 000. Väldigt nöjd. Vi har ändå bredden. Och det är det absolut bästa vi kunde göra också. Fantastiskt. Är ett Salford vi möter som spelar på standard. Training session kommer vi inte göra. Utan vi går direkt till kickoff.
och ser hur det här egentligen går. Kan vi gå upp första säsongen? Det är inte alltid superenkelt. Laget vi kör med i alla fall. Vi får se om Jordi gör någonting bra. Annars tar vi in den här unga spelaren egentligen. Vi tar och snabbt simulerar mot Salford på bortaplan. Och det blir en förlust. Jordan gör mål dock, det gör han. Men vi går och förlorar med 2-1 alltså. All laguppställning egentligen, de börjar bli lite trötta. Men vi tar och snabbt simulerar Carabao. Vi får se hur det går. Seger 1-0, jättehärligt. Men inte superviktigt för oss att gå långt i den här turneringen. På Solakas försökte sälja för 140 000. Jag tror inte jag går in i förhandling utan bara accepterar det där. Två raka. De kör wingplay men också en fembacks in hos dem också. Vi tar och kör mot de rackarna. Quick simulerar vi. Kom igen nu gubbar. Kom igen nu gubbar. Nej, vi förlorar med ett. Vi förlorar med 1-0. Det är udda målsfuller. Tactical vision egentligen. Och jag tror att man, som ni ser det, så är vi guld på många spelare som kan gegenpressen förutom backlinjen som är silver just nu. Men vi tar till exempel Tiki-Taka och bara testar den här. För att se skillnaden så kan man använda det mot olika motståndare till exempel. Om vi kör player impact på honom så är skillnaden den kommer bli sen när man är duktig på det. Om vi bara tar och kollar offensivt då. Rose kan det bra ändå. Okej, vi testar lite Tiki-Taka nu då kanske. 17 bast, han är 59 rated just nu. Så vi promotar honom upp till laget. Och ska vi se om man kan göra lite mål för oss. Och det har varit kul att få Nanasi som faktiskt Leverkusen drar i just nu. 69 rated. Och de har liksom accepterat det. Men vi kollar här vad vi kan göra med Nanasi. För att vilken jävla spelare det ändå är och kommer att bli. Vi har 1,4 millar plus någon spelare då. Vi får ta någon bra kanske. Typ Oscar Pettersson kan man ta det kanske. 1,1 han. Otto ska vi ta. Leachholm ska vi ta. Nej. Vi tar Oscar Pettersson trots att han är 66 rated. Och då säger de nej, ingen Oscar Pettersson. 1,9 är hans värde. 1,9 är det. Och så drar vi ner till 1 mille. Så går vi upp till hans marknadsvärde. Får vi se vad de säger då? Nej, utan de vill ha 2 miljoner. Då kan vi har inte Robin Anassi, vi har inte det. Vi får kolla på någon annanstans får vi göra. Hur kan han vara så trött? Gör debut. Kul för det. Vi tar och roterar lite grann för spelarna var jäkligt trötta. Så kör vi då. Hur blir matchen? Fan alltså. Vi har fått erbjudande från franska, ett franskt lag. Wilmer Ö. Fy fan du. Nej. 570. Skoja. Torskat. Hemmaplan nu. Tåja. Timossi gör mål. Rosengren gör mål också. Bra där. Nu jobbar vi vidare på det här. Spelarna blir bara trötta och trötta och trötta. Vi fortsätter på våran tiki-taka i alla fall. Det mot Burton i alla fall. Så kör vi. Vi roterar som vanligt. Spelarna är så jäkla trötta. 2 seger i rad. Nej. Vi är ute ur Carabao. Skönt. Nu kan vi bara fokusera på ligan. 3 förluster, dock har vi 0 i målskillnad. Så vi gör lika mycket mål som vi släpper in. Vi måste bara lite mer tur tror jag. Lite mer. Det är fortsatt tiki-taka mot Wolves som spelar på standard. Också fembackslinje. Bortaplan nu, kom igen nu gubbar. På bortaplan, kör vi. Seger. Fan kan vi inte vinna för. Fan mina spelare är trötta. De är trötta, de kör också standard. Fembackslinje. Snälla tiki-taka, om det inte är någonting nu, om vi inte vinner nu med tiki-taka, då går vi tillbaka till gegenpressen, okej? Okay? Bortaplan, 1-1. Och vi är fortfarande kvar i turneringen. Behöver tips av er, vad ska jag köpa för någonting hörni? Jag har just nu 2 miljoner drygt i budget, inte supernoga där. Så vi har inte råd med så jätt. Men, så har ni något speciellt spel jag ska köpa? Eller har ni någon speciell position ni tycker att jag ska köpa så att jag... Då kommer jag ändå kolla vad ni skriver. Så jag låter avsnitt 1 vara färdigspelad där. Det har gått ganska dåligt. Och jag tror vi måste göra någon skillnad här för att få det att fungera. All tips och idéer ni har, tycker ni är kul, lämna like så kommer jag fortsätta köra BP-karriärläget. Det får ni se till att göra. Då syns vi i nästa avsnitt. Hej då.